30 tror jag. Och han precis skrev ut. Meddelande 16 för dagen. Bing! Uppdatering, han har skrivit igen. Nu är jag snart hemma igen från affären. Han har skrivit igen. Nu ska han igen. Nu ska han ytterligare en gång. Jag sitter och äter lunch. Han skrev en gång till. Han skrev att han älskar mig. Klockan är 12.32 och nu ringde han mig en gång. Klockan är fortfarande 12.32 och nu har han också skrivit en gång. 12.33 och han har skrivit en gång till. Skriver han, svara mig, du älskar mig inte, du har blockerat mig. Klockan är 12.35, han skriver bara exakt samma sak som han skrev nyss, igen. Ja, nu skriver han samma sak, exakt samma sak en gång till. Och det här är så sjukt. Det är fan jobbigt för mig att göra de här uppdateringarna. Jag försöker ofta att liksom slå det här ifrån mig, sjukt det här är. Men nu när jag liksom, ja, det är så jävla sjukt verkligen. Nu har han ringt mig med en videochatt som jag inte svarade på. Tack gudarna för det. Börjar ni trötta? Det har jag också gjort. Han har skrivit igen. Han är den enda som inte tröttar. Fan ihärdig, det kan man ge honom. Det ska han fan ha. Nu skriver han igen. Nu skriver han, jag kommer dö för dig imorgon. Det är så jävla obehagligt. Nu skriver han bara exakt samma sak igen. Jag kommer dö fri imorgon. Och en gång till. Jag kommer dö fri imorgon. Fan vad obehagligt. Vad fan betyder det? Vad fan menar han med det? Det är inte ens kul. Jag vet inte varför jag skrattar. Vad panik. Så vad fan. Oj, vänta, vad skriver han nu? Du tycker inte om mig, men jag blockerade dig. Jag vill ha dig. Jag älskar dig för mycket. Nej, för fan. Nu ska man bara, okej, hej då. Jag kommer dö för dig nu. För fan vad obehaglig utveckling det här blev. Vad fan betyder det? Fan. Alltså. Ja, det här är så himla obehagligt. Det här var verkligen... Ja, alltså jag vet inte vem den här personen är. Vad fan är det här? Ja, men nu ska man igen, nu ska man bara OK. Ja, det är så jävla obehagligt att försöka typ tolka de här meddelanden också. Vad menar han? Han säger att han ska dö för mig. Tänker han komma hit? Ska jag dö också? Jag vet inte, min hjärna löper bra igen. Det här är min sista dag. Är du gift? Berätta för mig. Du gillar inte mig, berätta. Du älskar mig, inte berätta. Svara mig snälla, du svarar inte på mig. Jag kommer dö för dig nu, jag är allvarlig i min kärlek. Alltså jag kommer larma räddningstjänsten nu. För att jag vill inte fan att någon ska dö. Eller typ göra sig illa. Alltså jag vet inte vem den här personen är. Alltså jag vet inte var personen befinner sig. Personen skrev till mig på en Facebook-mail. Jag vet inte liksom... Han har svarat en gång till. Snälla svara mig. Jag kunde inte förutspå det här när jag började uppdatera i morse. Jag trodde det skulle vara lite så kul. Skratta åt snubben som skriver till mig orimligt ofta. Ja, det här är absolut inte kul längre. Så att, ja, jag ringer nu.